välkomna till Dunderspelar. Och idag ska vi spela League of Legends. Vi ska spela mitt spel. Okej, okay, jag är Walter Panny. Och ja, du är Walter Panny. Vi ska spela Arum idag med lite roliga regler. Jaha. Jag vet inte hur man trycker. Ja, kolla, han vet inte ens hur man trycker. Jag skojar. Jag lovar att inte mobbas. Okej. Du är pro på det här. Vi ska köra så att en av oss styr musen och den andra styr alla abilities. Kom igen, var lite här. Kom igen. Men ja, nu kör vi. I felt like I've done that my whole life. And after I stopped, I pretty much felt like I have no purpose. No purpose. Even now I feel like, kan inte engelska. I just feel empty. Even though I'm successful. Yes, come on. Okej, så att det som händer är alltså vi kör League of Legends, vi kör Shyvana, tankig, och jag ska styra. Fast jag körde inte tanken nu, jag körde damage. Okej, okay, damage. Men så ifall jag trycker på W nu, får jag göra det? Varför ska du göra det? Jag styr alltså abilities och Pandy styr musen just nu. Okej, du får säga till när shit's about to go down. Ja, okej, grejen är att vi är Shyvana, va? Alltså vi är tankiga. Vi är Shyvana, va? Vi ska. Okej, ska vi ska. Men i början så försöker man poka lite med vår E, du vet. Okej, nu. Vilken är E? Men E! E! Okej, kul! Kör! Jag tryckte på alla. Nej! Du tryck på alla förutom E. Va? Nej. Okej, tryck på F nu. F, F, F. Vilken är? Okej, F. Vad gör du? Okay, nej, okej, okay, fokus nu. Okej, okay, du måste vara snabb. Ja, okej. Okay. E! E! Ja, dumt. Ja, fy fan, vilken miss. Tryck på tre. Tre? Vadå tre? Tryck på tre bara, lita på mig. Ja, heal. Okej, okay, okej, okay, in, E! Okej, Q. Vad är det som händer? Det roliga är att vi ska så här styra varsitt, men det är verkligen du som styr båda på ett ganska dåligt sätt, skulle jag säga. Okej. Okay, men det är bra, teamwork. Okej, okay, tillbaka, kör nu. Det är synd att vi fick Shyvana för att hon är såhär melee, så vi måste alltid stå mitt i skiten för att kunna göra någonting, men det är roligt. Shyvana är alltså den som vi kör. Jag får vara den som såhär, så att ni som aldrig har kört League of Legends. Vadå Shyvana är faktiskt den som vi kör? Folk som kollar på det här borde ju spela LoL själva. Jaha, men skojar, de som inte spelar LoL får kolla på det här. Men de börja spela LoL då efteråt. Du är helt besatt av League of Legends. Okej, okay, vi F-ar dem nu. Q. W. Ja, backa. Backa. Alltså, jag låtsas. Du låtsas verkligen. Okej, okay, F nu. Okay, F. Ja, men där fick vi någon. Åh, oh, fan. Va? Tre. Kontroll W. Kontroll W. Åh, jävlar. Okay, jag känner mig som så här, Garcia från Criminal Minds här. Är du med? Ja, vad vill du? Är du med? Ja. Är du med? Ja. Nice. Okej. Okay. Okej, okay, jag är beredd. Gör någonting där. Ja, vi ska inte göra någonting. Ta det lugnt i Arum. Arum är okej, alltså. Okej, nu. In. Men vad fan är det du där för, din lilla jävla? Vad fan? Du sa ju tre, okej, okay, tre. Tre nu. Jag har redan tryckt på tre. Okej, okay. F. Miss. Det var faktiskt du som siktade på det. Ursäkta? Ja, jag tryckte. Det var du som tryck för sen. Ja, men kör ner här då. Okej, okay, in, W. Okej, Q. Okej, okay, D. På mitt fortun! Oh my god, hon hade ingen man där. Alltså, det här är så frustrerande. Vadå då? Vill du spela själv? Vill du inte spela med mig? Jo, jag vill spela med dig, det är jätteroligt. Nej, jag är säker på det, verkligen. Okej. Okay. Alltså, att trappa ner från ranked till att spela Arum med dig, jävla peru. Med dig, du är så jävla peru. Och med folk i level 6. Men du tycker du är så jävla bra, va? Jag tycker faktiskt jag är bra. Då drar vi iväg en snöboll. Nej. Va? Jag missade. Du sköt den. Kontroll W nu. Kontroll W. Jag gjorde det. Kom ihåg att när vi får R så trycker du inte R. Du håller in R. Oj. Och släpper när jag säger till. E nu. Åh, vi går och trycker ballen. Okej. Jag kastar en snöboll bara. Vi fick en. Backa. Men hur ska jag kunna hjälpa dig här? Tre för i helvete. Tre.
Spring! Okej, okay, R. Kontroll R. Oh my gosh. Okej, okay, nice. Okay. Det jag gör när jag tycker kontroll R är att jag uppgraderar den abilityn, eller hur? Ja. Valde, du minns det där med... Okej, R, håll i R! Nej, in! Oh my god, okej, W. Okej, R, Q. Du vet att du säger kuk när du säger Q. Oh my gosh! Okej, lyssna på mig. Vi behöver vara så här bättre med ulten, okej? Ja, jag ska hålla in. Släpp inte, lovade hålla in. Ja, jag glömde bort. Kolla, såg du Sorakas HP precis? Ja, Soraka. Så här lite. Så lite. Va? Hånar du mig? Ja, faktiskt. Dubbel V. Mm. Varför det? Ja, men blir snabbare. Ja, så jävla PRO. Så jävla PRO. Sprint. F. Ja, men E, lilla gubben. F nu. Ja, men F, Walter. Ja, men jag trycker på F hur många gånger som helst. Oh my gosh. Walter, dubbel V, snälla. Q, snälla, gör som jag säger bara. Vi dör. Alltså, hur? Jag förstår inte hur du inte kan. Alltså det är... Det är så bara... Ja, det är bara ett spel. Jag ångrar inte mitt val. Okej, okay, kontroll W. Kontroll W. Prata inte så. Vadå? Jag blir jättestressad. Blir du stressad av att jag pratar? Långsamt, ja. Kontroll W, det gjorde du inte. Va? Kontroll W. Okej, W. W. Och så får du så här. Alert, okej. Okej. Okej, vad ska jag göra nu? Ingenting. Grejen, man kan vara användbar i Aram med Shyvana. Kan man? Ja. Det är därför vi ska göra en E nu, eller hur? Nej. Det är därför vi ska göra en F nu, eller hur? Nej. Lita på mig. Du kan lita på mig med Shyvana. Just det, man får inte sin ultimata förrän den där gula. Rage, jag sa det till dig innan vi började. Ja, No. Okej, okay, ser du Ash? Hon är på väg. Okej? Okay. E. Nej, inte E. Varför tryckte du bort den här? Jag hade ju laddat upp den. Nej. Okej, okay, är du beredd? Nej. Kontroll Q. E. Liksom, man maxar Q 2 på Shyvana. Grejen är, det här hade... Jag lovar, om vi kör... Nu tar vi handen uppe. Nej, det gör vi inte. Det där är Leona. Vi ska okay. inte ta Leona. Det är en hon också. Okej, okay, nu springer ni! Okej, du behöver det, du behöver det. Okej, okay, R, håll i R. Men för i helvete! Jag håll i! Det måste ju tryckas, du måste släppa den också! Herregud. Du sa håll in, du sa aldrig släpp. Okej, okay. Vi kan ta en repris här. Du sa håll in. Du är det. Nej, du får inte börja kommunicera med mig sådär. Du är Men alltså grejen är att du styr ju inte kameran. Du styr bara så här, vad jag så här. Nej men okej, okay, jag sa inte att du skulle göra det. Nej, just det. Okej, okay. Okay, E. Nej. Nu är okej. Q. Fortsätt. Okej, fortsätt. Vadå fortsätt? Jag kan inte göra någonting. Jag pratar med dig själv nu också. Det kan du inte göra. Kontroll W. Walter. Håll i R, släpp R. Okej. Fortsätt Q, fortsätt. Fortsätt. Okej, dubbel V så snabbt du kan. Okej, F. Okej, F igen. Kör. Dubbel V. Fortsätt. Okej, fortsätt. D. Åh, skit. Jag ska erkänna att jag gjorde bara så här. Nej. Du kan inte göra så. Det går inte. Oh my gosh, vi behöver hjälpa våra teammates, okej? Varför är du? Jag sa det väl väl. Fortsätt. F. Okej, skitsamma. Backa. Ska vi ena nu? Nej, vi ska inte ena någon jävel. Vi kommer dö, vi kommer förlora den här matchen. Men. Ja! Åh, E igen!
backa igen. Okej, okay, dubbel V. Okej, okay, backa, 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 backa. Vi sköt ju aldrig. Skitigt, skitigt, skitigt. Herrejävlar. Det är inte mitt fel. Det där var inte mitt fel. Ja. Kommer vi förlora här? Hej då, GG. Skriv GG. Shift, enter. Shift, enter. Shift, enter. VP. Shift, enter. Glad smile. Shift, enter. Bra. Ah, nej, okej. Okay. Yeah, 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 yeah. Ja, men vad fan? Nu stäng ner chatten. Stäng ner. Jag kan inte vara för tävare för. Okej, det. Vi dog. Panny. Nej. Panny. Nej. Bara ett spel. Det är bara ett spel. Panny. Du kan ta det lugnt. Du drar ner mig till din nivå liksom. Säg hej då till tittarna nu. Hej då.